Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Vi har kört igång en riktig rensa smink med mig-serie på min kanal. Och från och med nu, en gång i veckan, så kommer jag visa er där jag plockar ut allt mitt smink och rensar ut det. Det kommer vara majoriteten av alla kategorier och de kommer löpande. Så jag hoppas ni är taggade på det, så länge ni visar ert engagemang och kommenterar och gillar, så lovar jag att fortsätta tills sminket är helt genomgått. Jag hoppas att ni är taggade på den här serien och ser fram emot det, för det är jag. Och boy, jag behövde verkligen rensa ut lite. Så jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in. Ja, då var vi här hörni, vid highlighters. Jag har inte plockat fram resten av mina highlighterpaletter. Jag brukar aldrig rensa ut någonting därifrån. Och det är en det är ett hårdande problem som vi tar vid nästa katastrof. Just nu så håller jag mig vid de två highlighterkorgarna jag har och allting som är där i. Alla mina Anastasia Glow Kits kommer vara kvar. Nästan alla mina vanliga ansiktspaletter kommer vara kvar. Det är liksom inte lönt att ta upp dem i den här. Så, vi sköter oss för det här idag. Jag börjar på toppen. Kix Festival Collection, fortfarande aktuell, fortfarande jättefin, kommer behålla. Alla mina Hofra. Ah! There's been a death in my family. Den här måste jag pressa om. Det här är Star Island ifrån Hofra. Den här måste ha gått sönder i flytten. I'm so sorry now. Alla mina Hofra kommer jag behålla. Alla mina Illa Maska kommer jag behålla. Jag har en, två, tre. Jag har dem alltså i färgerna Dainty Days och Frost. Och de är superfina. Det här är min favorit tror jag, som är Dainty. Det är en grön skift på den. Vet inte om ni kommer se, men den är så fin. De är ganska bulkiga och stora, men riktigt snygga förpackningar, riktigt bra produkter. Älskar Illa Maska. Så de kommer jag kvar. Revolution. Den här alltså är sick alltså. Det här är en av de sjukaste highlighterna jag har fått av min vän Amanda. De här är så himla fina. Jag jobbar fortfarande på ljuset lite grann, så att jag kan inte, om ni inte ser så bra så ber jag om ursäkt. Men svinbra, vill behålla. Det är jobbigt bara att förpackningen är så jävla klumpig. But it gets to stay. Använder aldrig den här från Elf. Den ger jag bort. H&M Beauty, en av mina favoriter också. Så himla fin. Båda mina Wet n Wild kommer få vara kvar, det är Blossom Glow och Precious Metals. Sist rensade jag ut två stycken Wet n Wild highlighters, det gör jag inte nu. De här kommer också få vara kvar, Pixie by Petra, de här är sjuka alltså. Gud vad de här är blinding alltså. Ja, den här använder jag typ mer eller mindre aldrig. Oj, den är lite för mörk för mitt tycke, även om den är superfin. Jag var tempted att göra någon typ av glow lotion till kroppen med den här, men det kommer liksom aldrig bli av, så den ger jag bort. Alltså den här gillar jag ju typ inte, gör jag det? Nej, jag tror inte att jag gör det. Den här från Maybelline får gå. Den här däremot blev jag, alltså jag blev faktiskt ganska besviken på den här. Den är fin som en topper, men det är inte riktigt en highlighter. Jag tror faktiskt att jag ger bort den också. Mary Luminizer, jag tror att jag har två eller tre i min kollektion. Jag tror att jag har spritat av en och lagt i mitt kit och så. Kommer alltid forever ha kvar, det är ju OG bästa highlighten ever. Det säger om allt, men ni fattar. Nej. De här, alltså jag kommer ju inte kunna prata om de här. Den här är oanvänd, den lägger jag i min giveaway hög. Sen den andra är använd, så den skänker jag till mina vänner. Primark highlighter, jättefin, men nej. Morphe, jättefin. Sephora Collection, jättefin. Båda aktuella. Jag har sparat en liten Glowcomotion och gjort bort med min stora. Den är redan skänkt bort. Så den får vara kvar. Jag har en, gud nu måste jag torka av mig lite, annars kommer jag att lägga highlighter. Nu la jag min, det där var tv-dosan, inte min mobil som ni kanske kunde tro. Jag kommer lägga highlighter i de andra highlightersarna liksom och blanda ihop dem om jag inte swipar lite as we go. Nu ska vi se. Men den här från Rituals är väldigt, väldigt kul. Det är en, jag hoppas att ni ser. Då vi ska se. Nej, jag tror inte att ni ser, men det är som en gelé typ. Väldigt spännande.
Väldigt fin. Lite svår uppe på smink, men jag brukar faktiskt använda den här på kroppen en hel del. Gud, jag hade typ glömt bort den här just nu. Men den kommer jag använda i sommar. Jag ska bara lägga den lite mer lättillgängligt. Jag har en limited edition från Kiko. Superfin, super super superfin faktiskt. Ofra kommer jag spara allihopa som jag tidigare sagt. Becka däremot har jag ju aldrig gillat. Jag tror att jag har 3. Om jag inte gav bort en förra. De jag har här nu är Pearl tror jag. Och en limited edition. Jag har inte testat de här på länge. Kanske har jag ändrat min åsikt. Jag kanske borde testa dessa innan jag... innan jag gör mig av med dem. Jag lovar mig själv att testa dem närmaste månaden. Om jag inte gillar dem då så kommer jag att ge bort dem. MAC Double Gleam. Holy Gold. Jättefin. Mina Fenty Beauty. Älskar, jag har den där som heter någonting med Moon. Och den här, det här är Lightning, Dust och Fire Crystal. Superfin. Jag gillar den här, Metal Moon heter den. Okej, men jag tycker bäst om den här. Men, they can stay. Ska vi se. Duo Highlighter ifrån Wet n Wild. Ja, men jag tror jag sparar den ifall att jag ska göra en kommande Wet n Wild. Oh! En kommande Wet n Wild video. I Mite Makeup igen. Eller i Mite Cosmetics nu då. Superfin verkligen. Den här gjorde de riktigt bra. Riktigt, riktigt blinding. I love it. Aj, jag klämde mig. Tekniket Gorgeous får stanna. De här små från Revolution använder jag aldrig. Här har jag 2 limited edition ifrån MAC. Det är Beaming Blush och Whisper of Guilt. Jag tror att de finns i... originalfärgerna, men det här är från julkollektionen. But they get to stay. Jag har en Bouncy sån här. Nu ska vi se om ni ser. Bouncy highlighter ifrån H&M Beauty. Och den är liksom mjuk och den är pretty sick alltså. Superfin. Got to stay. De här från Too Faced använder jag dem ens någonsin. Tror fan inte det. Jag ska titta. Nej, de ger jag också bort. Gud vad duktiga jag är. Den här också från Glam of Sweden ger jag bort. Road Trip ifrån Colourpop. Den har inte torkat ut den, då får den faktiskt stanna. Jag gjorde mig av med en senaste rensningen för att den hade torkat ut. Men den här är, åh. Den är så fin för den är så wet. Och sen är det bara lite glitter mitt i alltihop. Och jag älskar den kombinationen. It stays. Ny liquid. De här liquiderna älskar jag allihopa. Det är Gosh. Essence Makeup Store och en som jag har fått i en glassy box. They all are staying. Den här är sönder från MUA. Alltså det är inte ens värt att ha kvar. Jag slängde den i papperskorgen direkt. Nu ska vi se. Den här slikpaletten är typ aldrig använd om ens... Nej. Jag har inte använt den här alls. Förresten. Det är ingen swatch i den alls. Så den här... den här kommer jag faktiskt ge i giveaway, tror jag. Eller till en vän, nu ska vi se, nu puttar det lite. Den här använder jag aldrig från Isadora. Gud vad duktig jag är. Den här är grym dock från H&M. Elf. Men den kan få vara kvar. Glowkittet från Kix vet ni att jag älskar. De här fixade min kompis Amanda till mig ifrån utlandet. Jag har använt en av 4. Jag vill i alla fall testa att använda någon till innan jag ger bort dem. Kiko, superfin. Det här är egentligen en skugga som är sjukt fin. Och alltså jag måste använda den här mer. Ja, jag måste bara. Den är så himla fin. Och den ska tydligen vara en dupe på Laura Gellers Gilded Honey. Och det kanske jag borde ha till en dupe-video. Så they can stay. Den här tar vi bort. Mina färgpigment ska givetvis vara kvar. De är så bra. Jag har Bubbly och Swirl tror jag här. Ja, Swirl och Bubbly. Båda får vara kvar. Sandstone jättefint. Anastasias nya. Superfin. Jag vill ha de andra färgerna med. Kix Beautys nya loose highlighters. Kom igen. De här måste ni äga. They are amazing. Det här är en av få saker som jag inte har kunnat släppa ifrån Kat Von D. Även om jag inte längre stöttar henne. Jag pratar inte om Kat Von D på mina sociala medier längre alls. Men jag använder faktiskt den här för privatbruk ibland. För det är en så unik färg. Men vi pratar inte mer om det. Men den får stanna. I'm so sorry. Och sen har jag en till utav de här limited edition från Kiko. Nu ska vi se här.
jättefin från Revolution, jättefin från Models Own. Alltså jag vet att ni tycker att jag inte är duktig, men jag är duktig. Superfin från Too Faced, hatar förpackningen, men alltså fan. Nej, vet ni vad? Jag gör mig av med den. Life's a Beach W7, svinfin. Ska vi se här. Alla andra slikpaletter får vara kvar. Inga konstigheter, det är bara att jag inte gillar den där formen på den andra. Och de här, jag har, om jag vill använda gröna, blåa, du vet, sådana typer av highlights, då använder jag mina Aurora och Moonchild från Anastasia Beverly Hills. Och sen är det en Glow Kit från Essence som jag absolut ska ha kvar. En favorit är ju den här då, det är Feeling Myself Highlighter Kit från Ofra. Så himla bra. Nu ska vi se här. Sen har vi en highlightpalett från L'Oreal, en från Smashbox som jag inte använder tillräckligt, som jag borde använda mer. Sen har jag min Marc Jacobs highlighter, givetvis, den lämnar aldrig mitt hem. Strobe of Genius från NYX, den är fin men jag använder den aldrig. Hur många NYX har jag kvar? Har jag någon annan NYX highlighter kvar ens? Jag plockade bort en hel hög med dem ju. Nej, men den får vara kvar. Sen har jag ett glow kit ifrån Marble Collection ifrån Kix. I'm a kid day. Jag har mina två Hyper Real Glow ifrån MAC. Några av mina absoluta favoriter, de är amazing. Ska vi se här. Sen har vi highlighting kit ifrån Passion, får vara kvar. Jag har ett contour kit ifrån Passion som får vara kvar. Men den ska inte vara i den här lådan. Den måste ha flugit i här. Nu ska vi se, jag ska bara lägga den på sin plats. När jag flyttade nu. Revolution Pro paletterna får vara kvar. Den här Primark, alltså använder aldrig. Nej, den ger vi också bort. Okej. Det här är 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 highlighter och highlighter kit ger jag bort till friends and family. Människor som inte bryr sig om mina basiller alltså. Och sen har jag två stycken som går till min giveaway hög. Jag tycker ändå att det var ganska bra med tanke på mängden highlighters jag har. Amazing! Då är det dags för puder och wow. Jag börjar bara, det här är ingen idé att skjuta upp känner jag. RCMA, det kommer ju en annan burk som ni vet, men det här är bara en gammal annan burk. Fortfarande en av de bästa pudrarna, oj då. En av de bästa pudrarna jag äger, så oj då. Så den får givetvis vara kvar. Sedan har jag ett av mina andra favoriter, det är Vichy Derma Blend, också kanon. Lite liknande produkt faktiskt. Sedan har vi Born This Way från Too Faced, mitt är snart slut, vilket jag är glad över att något någonsin tar slut i min kollektion. Men älskar detta, men det får gärna ta slut nu för att jag vill bara gå igenom lite. By Terry's Hyaluronic Hydra Powder, har inte hunnit testa detta tillräckligt så jag vill testa det lite till. Helt okej, men jag vet inte om jag tycker att det är justified den dyra prislappen, men still. Sedan har vi... jag gillar inte Laura Mercier's vanliga puder speciellt mycket, jag tycker att det är ett ganska torrt puder även om jag har det i mitt kit. För att jag gillar att använda det på lite mer oljiga människor. Men det här är deras nya Translucent Loose Setting Glow. Och jag har inte använt det här så mycket som jag vill använda det. Så jag kommer lägga fram det på mitt bord sen, för det här vill jag verkligen utforska mer. Men jag tyckte om det de gångerna jag har testat det. Nu ska vi se, den här kommer jag att ge bort. Mana Kadar fick vi i en glossybox. Colourpops Translucent Powder, jag tyckte att det var okej. Eventuellt att jag ger bort det om jag inte tycker att jag rensar ut så mycket, så jag lägger det lite här vid sidan så länge. Fotofokus från Wet n Wild, asbra. Press Set Glow ifrån Milani, vet jag inte heller riktigt vad jag tycker om det. Alltså jag tycker att det är bra, men kanske inte testat det tillräckligt heller, kanske. Revolution Pro, det här är en total dupe på Hourglass-pudrarna tycker jag. Helt klart har kvar.
Mac Studio Fix får vara kvar. Sandstone har pratat om. Rimmel ser ni ju, det är väl älskat. Det här matta ifrån Revolution. Nej. Jag tar bort det. TK, det här är deras concealer, så det här är egentligen inget puder, den ska egentligen inte vara här, den tar vi bort därifrån. De här kommer jag rensa ut nu, av den anledningen att jag behöll dem för att de är så jävla bra. Men sanningen är att jag använder dem inte nu längre när de inte finns att köpa. För att jag tycker att det är elakt att rekommendera någonting som inte går att få tag i för er. Så de ger jag bort. NYX Banana Powder är nice. Det här är inte så nice. Max Light Plus Mineralized Skin Natural. Och sen Kikos Radiant Fusion är riktigt bra. Men det här tar jag bort, tror jag. Light Plus. I don't like it. Rice Powder ifrån Primark tar vi bort. Det här är bra däremot. Revolutions Translucent. Infinity Powder från Linda Hallberg vet inte, jag älskar. Illa Maska, den har jag fått nyligen. Tyckte helt okej om, jag måste testa lite mer. Helt okej puder. Nej, det är dags för de här att åka iväg alltså. Loose Powder Milk ifrån Makeup Store och Smoothing Powder. De tar sån jävla plats och jag använder dem alldeles för sällan. Så they got to go. Neo Setting Powder ifrån Kevin & Kwan. Amazing. Blotting Powder ifrån Fenty. Amazing. Indie Beauty Pudret, riktigt bra, väldigt dyrt. Mitt är snart slut. Finishing Veilen ifrån TK, den kan gå. Jag använder sällan ett puder över mina mineralfoundations. No Filter Powder från Colourpop, helt okej. Det här är ett glow puder från Idun. Den ska jag behålla, men jag ska lägga den lite här nere för att jag har gjort en hög med Idun grejer. För att jag ska göra en Idun video snart, och den kanske redan är uppe när ni ser den här videon, det är mycket möjligt. Men det här är Essence All About Matte, helt okej, väldigt bra budgetpuder om man inte vill lägga många kronor. De här två ifrån Makeup Store älskar jag. Det är Glow Dual Foundation. Och så är det Glow Compact Powder. Och de här både ihop och isär är fenomenala. Så de kan få vara kvar ifrån Makeup Store. Sedan har jag Color Correction Powder ifrån Kiko. Aldrig använt typ, eller alltså någon gång typ, när jag testade det. Så den ger vi bort. Bare Pro från Bare Minerals, riktigt bra, tyvärr är den lite fel färg för mig, men med vissa färger så kan jag behöva, om de är lite för gula så kan jag använda det så att det blir lite mer neutralt. Så I like it. Makeup Forever's puder, alltså jag använder aldrig det här. Tanken var att jag skulle göra upp den en jävla gång, men jag gillar typ inte HD-puder, så det kan gå. Jag vet inte riktigt, jo men jag behåller det. Det här är också ganska nytt för mig, det är Max Factor's Miracle Veil. Jag gillade inte det här överdrivet mycket, men jag vill testa lite till. Och så är det Technics Color Fix, den behåller jag för, oj! Den behåller jag för kommande teknikvideor. Nu ska vi se här, hur gick det bubbis? Det var Illa Maskas löspuder som åkte i marken. Så, jag rensar ut tre. Nu ska vi se så att ni ser, tre. Ska jag behålla Colourpop? Jag rensar ut ganska mycket, jag behåller Colourpop. Tre, fyra, fem, sex, sju. 8, 9, 10, 11 puder. Det tycker jag var bra. Jag tror att det bara är Manaka där. Och så. Som jag kan ge bort. Eller giveaway. Det andra blir kompisar, släkt, vänner. Alla som inte är rädda för mina basilusker. Alla utom Fenty fick plats. Så Fenty får hamna i min handväska för jag blir tokig att det är så här. Men jag lägger den så länge och där är pudrarna. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och jag har också gjort en spellista med alla mina rensa smink med mig. Det är flera år gamla och även de nya rullande som går nu. Jag hoppas du är taggad på det. Glöm inte bort att kolla på min sminkkollektion också som ligger uppe på kanalen. Och mycket annan härlig content. Ha en jättebra dag så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!